Jolo som Jo. man brukar säga. Jolo. Man dricker kaffe 12 på natten. Vadå, kan du inte sova sen? Nej. Pontus är helt unaffected av koffein. Säger han själv i alla fall. Han sitter ju på dricken en halv lite monster klockan 8:30 så ska han gå och lägga sig sen. Jag fattar inte det. Fucking monster. Men vad fan var det som hände? Du blir så unready hela tiden. Jaha, det var någon som unacceptar. Jag vet fan inte. Eller? Någon disconnectade eller leftade på de som vi... Fan, jag tycker istället för Probius borde de lagt till typ en SCV. Det hade varit så jävla coolt. Ja, men borde du tagit någon annan Protoss från Legacy of the Void istället? Ja. Waiting for the players. Ja, vi fick utter. Eller? Ja. Det buggade sig, jag ser. Ja, för mig är det två Probius på samma lag. Jag såg två Ariel på min... Och så försvann ena Shogal. Ja, det är så jävla bra. Bra... Åh, vilken bögkomp vi har, verkligen. Två support Shogal Probius. Det här, det kommer inte gå att lira quick matches nu, för alla kommer lira Ariel, Stitches, Illidan och vad var det mer som var gratis? Vad är det? Cancer? Nej, nej men typ, det är så, alltså i quick match, det, alla spelar typ de som är free, för att typ om man levlar om man levlar en hero till level 5, då får man 500 guld. Och det går ganska snabbt, så då kan man typ så här samla ihop ganska snabbt en ny hero genom att bara levla massa man inte har till av 5 innan man är slut liksom. Det blir ju så tyvärr. Och då kan man köra rank när man är 4? Nej, det är bara 2, 3 och 5. Ja, det är lite lej. Man kan ju köra unranked kan man köra. Då får man select. Då får man selekta och bärna, men man får inga points eller någonting. Okay. Det är typ som normal draft. Okej, okay. Nu är det dags att läsa skills här. Surging Fist. Jag tror du kan hålla in den här jäveln. Ja, jag vet, men jag råkar vänsterklicka. Ja, det är bra. Vad fan ska man ta för talents med den här då? Jag spelade den här en gång. 25 heroes kommer jag aldrig hitta. Vi kommer över problem att soka när vi har två support. Och då ska vi gå upp eller ska vi gå i mitten? Nej, för fan vision. Nej, jag vet inte fan. Vi lär väl gå upp. Försöker ganka dem bort då. Jaha, okej. Okay. Fan, tog de vägen? Fan, vi måste nog gå topp, alltså. Eller mid, eller? Ja, den här snubben. Åh, oh, man tog en dubbelklicka skiten. Ja, där var min. Ja, ni får tajma den där jävla bomben. Jag är med. Ja, jag måste bomba när du... Okej. Jävlar vad bombarna! Ja, jävlar vad fick stryk. Vad fan, jag dubbel igen. Jag försökte ganka mig de jävlarna svinen! Just det, vi har ju fan ingen man här. Vi ska bara trycka på det för mig. Jaha, men vi måste kasta dem exakt samtidigt. Nej, men när du kastar den här rullande grejen så bestämmer jag. Missing. Åh! Oh, jävlar, han har ju hög. Kommer komma ge baits. Ska vi ta den här? Ja, vi tar den.
Han måste binda om Mount. Ja, för fan. Jag bytte C. Jag funderar på att använda 4. Det känns som att jag inte använder dubbelknapparna. Nej, 4. Jävla, sorry. Nej, sorry. Jävlar, hur mycket folk där uppe? Ja, det är fighting gubbe. Snygg hook. Usch. Jävlar vad damage vi gör! Jodöd jag också. Jodöd jag. Kan du tanka? Oh shit, jag missade. GG boys. Vad sjukt om... Stå nära. Bra. Alltså, jag lyckas detonera en sån där jävla bomb så skickar jag. Fan vad det här måste... Nu kommer de boys. Jävla. Så vad ägda de blir eller? De blir helt ägda. Vad fan är det som för sig går? Dubbel support tjugan. Oh, nice. Oh, jävlar. Fan, det gick inte längre. Charlie, burst. The fucking burst. Vad är de här jävla grejerna? Ja, just det, jag ser inte pingsen på. Och den sitter ihop våra namn, vi är C-James, jag märkte det nu. C-J. Hey, C-J. Fuck yeah. Oh my god, jag blev spunnad. Den här är ni odödlig. Ja. Fast vi eller vi kanske blir healade, typ shit. Ja, vi har massa support. Shit, vi lägger backline. Oops. Nice. Jag hoppar. Oh. Hey boys. Nice. Fuck, helt passigt. Kommer höka oss. Duken it. Alltså fy fan vad sjukt. Det där var ju helt starkt. Jag går mid och soka lite. Be careful. Be careful, boys. Måste samla på lite energy. Den här healen är helt jävla overpowered. Jag spelade den där, men jag blev ägd. Antagligen. Ja. Positioning var så bra. Det är typ också... Man måste typ auto-attackera och sen använda det D på... Kommer upp. Ja, ah, fan, jag sprängde upp tidigt. Vad jävla nu är där nere. Vi har bara talent att Q-grejen. Så jag kan dasha hela tiden. Ska vi börja med den nu? De har ingen healer. Nej, den är... Ja, ah, kör. Jag träffade. Fan, de springer ju bara in. Oh, what? Oh, save the bass. Oh,
Och jag har den igen för att jag tangsat sönder. Åh, fan vad sjukt. Åh, oh, shit, det här är fan vital. Fan, det här var ju ont. Hammer Twilight. Pull in enemies, är det vi vill ha? Jag vet fan inte vilken som är bäst. Alltså, jag är så dålig med den där som du är. Jag har typ bara kört den här magen. Känns som att vi vill inte pusha bort folk. Känns som att vi vill dra in dem i oss. Ja, men så jag kan dubbelvena. Så då tar jag den. Ja, men kör. Jag tror den är bra. Jag, min ult är typ att jag sprayar 20 stycken bollar. Så jävla häng. Kan du bli typ... Shit, där är folk. Det är lugnt, vi är också två. Jag skjuter dem! Vad fan är ni någonstans då? Vad fan, jag missar dem! Kommer upp. Vilken kom. Alltså jag typ missade alla multen. jag vet inte vad som händer med min mult. Jag använder Mayhem. Du vet att det blir Mayhem. Åh, han blir både blockad. Det kan. Vad fan hände? Akta bara så Anton inte pullar in det. Åh jävlar vad det är. Jävlar. Hör. Nice. Save. The save of the day. Oh, we can't back up. Eller inte. Här kör vi. Oh, got hooked. Oh! Jävlar! Oh, oh, min ult. Jag träffade den. Kom då, Illy, du! Vad är det här, alltså? Oh! Oj, jag råkade väl inte. Det var my bad, jag... vad heter det? Råkade knockbacka i den här. Alltså, vad är det? Det är typ farma i AI-bots, känns det. Uh-oh. Det är lugnt, jag har dash. Åh nej, jag får stanna. Vad fan? Vampire. Vampire är ju en superhärd kall. Jävla roten! Det är hårstas. Oh my god, mitt äge sönder alltså! Akta, gå ur ringen på om du går till bilen. Vi kan stå mitt i ringen. Nej, hela den är odödlig. Eller blir vi healade eller shit? Ja, vi är dubbelsport, men ja, den är rätt odödlig. Så. Men vi var ju här vid deras jävla keep. Ja, energy healer. Backa nu. Oh my god, jag har en tower rush. Got it. Oh my god. Alltså most brutal jävla. Kom. Check. Oops, jag missade. Oh, hela laget! Oh my lord. Ja,
Oh god. Vad är det här? Farming mode. That was easy game. Den här var rätt crazy. Ja, den är fan riktigt jävla galen. Ta keepet här nere eller? Ja, jag sitter bara och skjuter på folk. Ja, vi tar boss, vi tar... Kan vi ta den här på vägen? Okej. Okay. Ja, kan vad är det du behöver, Basse? Är det spell damage? Jag tror det. Ja, oh, fan. Käka oss hela tiden. Fuck. Let's move. Fan, vi behöver inte hålla in med oss. Fan, jag missade honom. Kom nu, Juke City. Bara turning it! Lekstug alltså. Alltså den där bloddeblocksen med den fettet alltså. Can't leave! Hands from back! Och den här stämmer också. Fan. Åh jävla, jag har aldrig varit med om en sån här grej. Nej, det här är... Vi tar botta. Ja. Förbered dig för bossen. Ah, oh, shit. Jag trodde... Tanka tornet. Jag trodde scoreboarden var att hålla in tank. Ni fan klickar på. Roffel. Vilken jävla lekstuga det är. Det är bara, nej, du kan gå jävligt deep. Jag har ult. Alltså, han äter oss i fontänen hela tiden. Jävligt dit bara. Vad står ju på stämmer det bara. Locka upp! Vilken jävla lekstuga! Vilken jävla lekstuga! Fan vad ofta du kunde köra. Jag talentade det, så om jag träffar fler heroes, då drog den ner coolan med typ en sekund. Shit, vilken lekstuga, typ andra pushen så var vi typ inne vid deras keep. Det var fan stört. Fan, han var ju kul den där grabben. Ja, fan, riktigt nice. Det enda problemet är ju typ att man är en mindre på mappen, typ om man ska ta objektet och sånt där. Ja, de hade ju kunnat dela upp sig bara och